No niin Micke, Viisala vihaa här. Här har vi en 72cc. Är det många lifon? Jag tror det. Ai että. Oj, että Visa alla delar som har kommit med. här är huvudet. Sen har vi alaselkä. No Här niin. är något. Lite paskana de här med. Toimii vielä. Joo. Och hit är allting smått. Men Där är mäntä. ska stå här någon kopparsak. Har vi någon pikkujuttu dit Det här är sen det här. Den där. Kugghjulet. Hjulet. Suoja. Ui. Och suoja. Joo. Ihan kova. Aika kiva. Niin. Och nu är det bara att börja. Vähän Vad börjar vi med här? börjar med att ta putki pois. Så att vi slipper sen jättämään kaikki muut. Kyllä. Så har vi här lite. Vart fan satt jag den? Medan Mikex fixar det här så försöker jag fixa min den här. Det börjar komma luft hitifrån bort. Nu har jag limmat det här skitet. Har pistat lite någon så här skit hit emellan så nu låter vi det bara torka. Sen har Mikex här också en här kunnon projekti här. Han har nästan hela motorn redan färdig. Moottori hade leiponut här. Någonting men nu är ny pytty här och mäntä och allt möjligt. Sen har vi här mankimotorn snart ska börja sättas på 50cc bort och sen det här. Kyllä. Ei helvetti, vi är 20 mina in i det här och det är redan dags för YouTube tutorials. Oj helvetti. Det här kommer gå jättebra. Oj vittu. Kroppen bara öppnar de här skitarna som att det ska vara liksom... Mikex, what is the tilanne? Ihan hyvä oikeastaan. Ja. Här har vi nu den här redan. Löst den här. 50cc pytty. Visa den till kameran. Lite smutsig dit, ja. Nej, helt normi. Normipakka. Oj. Nice. Här har det lite lähten. No joo. Helt hyvä. Ei vittu, mina händer. Vad fan gör du? Tää lokalen bort. Det här är progress så långt. Med mank. Hallå? Anni, vad får vi inte nu bort? Får vi inte bort den här? Nej satan, den var lite varm. Barrel flies straight off. Shut up. Chatti. Jep. Nonni, sen får vi inte bort den så nu måste vi börja pista VD40 hit. Överallt dit. Oj satan. Så det rinner dit. Jaha. Noin. Det måste vara helt kunnolla. Helt kunnolla. Kommer inte annars ut. Nonni. VD40 fixar allting. Ja. Oj vitsit. Jo, kolla där är liksom, där är lim där. Om man ser. Ja fan nu går det här nog jättebra det här. Vi får inte vittu det här paskaa bort härifrån. Kineserna har limmat fast dit. Oj vitsit. Dit, nu får vi inte bort den där. Ska jag hålla? Ja.
No mitä? Joo, sori. Oi. Vielä yksi. Koska se liikkuu det alls. Jo, jag måste jag vet inte som det liikkuu. Vi tar den här. Vi tar tiivistä pois. Saatana. No niin, sen ska vi katsoa va? ChatGPT säger. Jo, inga bolts. Use a pry point. Uskoa. Kan vi sätta då på mäntan VD40? Om det säger så. Om vi ska ändå byta mänta. Ja, Ei saakeli. Nu fick vi det bort. Vittu det tog länge. Oi. Kolla på den här hela mäntän. Ser den raiskattu ut? Joo. Tänker den här komma nu tillbaka? Nä. Jo, den har just en Ei vitus. Onni. Jag måste få den här homman färdigt ännu. Kom nu. No niin, ja här var dagens progress här. Vi fick alla de här andra juttuja bort. Nu har vi mäntän här framme. Så vi ska få den bytt. Så har vi det här ketjunen nu på. Så ska vi få såklart nya pyttön här runt ännu. Men det får vi nog göra himaa. Jag lähtee himaan nu här. Yes. No niin, mikäs vad har vi för progress här nästa dag? No, det här mäntän ei liiku. Jag måste nu kolla. Ta den här bort och kolla om den där hela skiten rullar. Ja kampeaksi har kanske leiponut. Inte vet vi hur men. Semmosia fiksamia vitun skoba. Ännu. Joo. No niin, ja Mäntänen påmenen vill inte gå in dit. Ei helvetti, den går ju. Ui hemmetti. Ui. Sen tar vi fram hammaren här. Gå nu. Varför vill den inte gå längre nu? Oj. Då borde man bara sätta den här. Mikäks sättää här andra delen här av pyttyn på men jag lähtee nu och hämtar mitt paketti här sen så. Får vi se hur långt Mikex har sluppit. Syns det här man ut som att vittu är 50 cc här. Nä. Ja, vad menar Sieltä vitun läski ut. No niin, vi har jobbat här lite off camera work här. Mikex har lite säätänyt här. Här har vi nu hela motorn på mäntän dit inne. Båda pyttydelarna är här fast. Nu är det bara att sätta allt annat fast och skoban är också färdig. Och hämta lite pakettin här emellan. Ui, nu har vi här. Allting bara att den här liikkuu nu inte den här. Visst. Ganska styvt. Ja, no den ska vara lite styv.
No, det börjar nog snart att liikkua. Fan. Och det här. Mitä helvetti? Kun on olja hit. Här. Kikka, vena. Vi kattaa. Vänta. Eller ska jag kicka? Ja. Visa. Det börjar spruta något ifrån. Alltså kicka, det börjar spruta olja. Du tvekar bara. Haha. Du tvekar. Liksom läget. No, vi ser sen. No siis, du ser, ne funkar ju. Ja. Ja sen fattar du. Allt är okej. Mm. Nu sätter jag de här. Som inte tydligen vill fara dit. Det gör ingenting. Den bryr sig. Varför satte jag den här? Satana Benny. Ai saakeli. Använd den där monkey sounden sen. Ai. Daytona. Joo, läkin. De här är nu röda. Oh yes. That's very nice. Uno. Dos. Tres. Och cinco. On niin nästan färdig. Pakoputken fast snart på där kaasari. Imukaula måste vi få ännu kiinni. Den där piikken och det där måste vi få ännu. Och sen dit på andra sidan finns säkert också något ja. Joo. Joo. Nonni. Tämmönen. Ui, nu är pakoputki på. Och kaasari på. Snart pako hela den där änkkäjutton är också på. Sen borde vi. Sen ser vi vad heter det första starttina här. Kommer se lite olja ut men... Oi saakeli. Mycket tehoa. Ja. Niin. Niin. Spänt bara som det går. Oj ja. Sen måste vi ändå få det här garaget uppstädat hit. Oj. Allt där. Där ska vi få undan. Jag vågar inte starta. No niin situationen just nu. Skoban fungerar, manken säätää vi ännu lite med. Micke har börjat fixa upp det här garaget, hans fajas bil ryms dit. Måste nu jobba här ute, jag måste här limma lite där på min ilmanputsari där röret. Micke, hur är nu tilanne med mankin då? No helt okej. Kanske lite små problem ännu men... Lite oil leaks och sånt där. Jag hittar nu en jävla lång. Varför lång skruv? Lång. Du har ganska många långa skruvar hit. Här har vi AM6 engine. Ai. No niin, nu soittaa no mut siitä. No niin, det gick inte så bra nu här med Mikex Monkey dit. Han förde en dit bak på bakgården dit. Så nu jobbar vi igen här med... Det läcker så vitusti med olja, så nu fixar vi lite AM6-moottori här.
Aamukuusmuna suussa. Fortsätter det projektet. Ai saakeli.